Klara, färdiga, kör! Kom igen, kom igen, kom igen. Runt, och så blir det. Armgång! Bra jobbat! Bra Johan! Över häckarna! Bra, Victor! Vikterna! 30 sekunder, kom igen nu! Kom igen nu! Kämpa nu! Kämpa, kämpa! Bra Johan! Kom igen! Kom igen, slit upp! Kämpa, kämpa! Kom igen nu! Kom igen! Nu kämpar vi, kom igen! Över om här, över under! Kom igen nu! Kom igen nu! Under! Kom igen Johan! Armgång! Grymt! Över häckarna! Sen är det bara vikterna kvar. Kom igen! Nu är vikterna! Sista du gör nu, vikterna, kom igen! Kom igen nu! Ös i benen nu, kom igen! Mycket benen, kom igen nu! Kom igen nu! Kom igen nu! Bra tid, kämpa! En kvar bara, kom igen nu! Sista, kom igen nu! Sista! Kämpa, kämpa! Kom igen nu! Sen handen här borta. Handen!